Stort tack Malmö. Riks FN vill tacka dig som kom till Stortorget. Tack för att du gjorde Riks FN festival till en fantastisk inflyttningsfest för vår nya frekvens. Fortsätt att lyssna på Riks FN 106,1 Malmö hela sommaren. Återigen tack. Tack för att du lyssnar. Riks FN festival presenteras av Paul och Tom, Goodyear och nya Seat Arona. Nonstop. 106,1 Riks FM Malmö. Riks FM. Roger, Laila och Riksmorgon Zoo. Det här är 106,1 Riks FM Malmö. Vädret med Vällingblommans Fantasy Garden. Kvällarna på Riks FM presenteras av ninjacasino.com. När man kommer hem på kvällen. God morgon, Roger, Laila och Riksmorgon Zoo. Du hör oss på FM och alltid i I Like Radio-appen. Vädret med Vällingblommans Fantasy Garden. Riks FN Weekend presenteras av Fantasy Garden på Vällingblomman. Slå en 08 klockan 8. Tillsammans med Maria Casino. Då kör vi igång Sveriges populäraste dagliga topplista. Rikstopp 6 klockan 6. Elin Tengren heter jag som kommer ta igenom listan. Och i vanlig ordning så börjar vi nerifrån och jobbar oss hela vägen upp till toppen. Nummer 6. På plats nummer 6 hittar vi en nykomling. Felix Sandman bubblar sig in på Rikstopp 6 med sin låt Imprint. Tack för att du har hittat vår nya frekvens. Det här är 106,1 Riks FM Malmö. Riks FM. Bäst musik just nu. Riks FM. Riks Morgonzoo. Fler klipp med Felix Herngren hittar du i I Like Radio-appen. Riks Morgonzoo. Fler klipp med Markolio hittar du i I Like Radio-appen. Riks Morgonzoo. Fler klipp med Peter Settman hittar du i I Like Radio-appen. Riks Morgonzoo. Vi underhåller Sverige. Morgon, morgon. Riks Morgonzoo. Varje vardagmorgon från klockan 5. Presenteras av Agria Djurförsäkring. Yeah!